33 för matet A röd och matet A gul och matet B och matet B C vux är 1132. Beräkna utan räknare. Kontrollera dina svar med räknare. Okej? Tar vi 11. Vi tar det. A. Så har vi 50. Multiplicerar med 6. Addar med 40. Multiplicerar med 50. Nej, 4, inte 40. 4 multiplicerar med 50. Så tar vi med 10. Vi börjar med multiplikation först. Därför att regler säger att vi måste börja med parentes om den finns. Och sen multiplikation och division om det finns. Och sist är addition och subtraktion. Så har vi 300. 5 gånger 6 är 30. Men vi har 10 till, så 300. Adderar med 200. Subtraherar med 10. Så har vi 500. Subtraherar med 10. Så har vi 490. B. Vi har 450. Subtraherar med 50. Multiplicerar med 6. Addar med 2. Multiplicerar med 15. Då har vi 450. Vi måste börja med multiplikation först. Så tar vi 300. Addar med 30. 2 gånger 15 är 30. Så 450. Vi börjar från vänster nu. 150. Addar med 30. Då får vi 180. C. Finns det C? Ja. Vi har 40. Addar med 30. Så multiplicerar med 7. Dividar med 5. Så har vi 40. Addar med 210. Dividar med 5. Så får vi 250. Dividerar med 5. 25 dividerar med 5 är 5. Så får vi 50. D. Här har vi 200. Multiplicerar med 25. Adderar med 5. Multiplicerar med 800. Dividerar med 5. Multiplicerar med 20. Adderar med 25. Multiplicerar med 4. Vad har vi här nu då? Vi börjar med multiplikation först. I täljaren. 25, 2 gånger 25 är 50. Så vi har 5000. Addera med 5 gånger 8 är 40. Plus 100 till, så 4000. Dividerat med 5 multiplicerar med 20. Är det 100. Addera med 100. Så har vi 9000. Dividera med 200. Den går. Så 90. Dividera med 2 är 45. Sen ska vi ta fram vår miniräknare. Så att vi ser om vi har gjort rätt eller inte. Så bara ta fram den. Vi börjar med A då. Vi har 50. Multiplicerar med 6, adderar med 4, multiplicerar med 50, subtraherar med 10, 490. Okej. Okay. B, här 450, subtraherar med 50, multiplicerar med 6, adderar med 2, multiplicerar med 15, 180. Sen den andra, vi räknar först. Vad som finns i täljaren, så vi har 40, adderar med 30, multiplicerar med 7, det är 250, så 250 dividerar med 5, då fick vi 50, det blev rätt då. Och den sista, där, i servell, okej? Okay. Så har vi det första, det uppe först, så 200, alltså täljaren, multiplicerar med 25.
Hade en 50 plusar med 800. Det är 9000. Och det är nämnaren, så 5 multiplicerar med 20. Adderar med 25, multiplicerar med 4. Och det är 200. Så 9000, dividerar med 200. Så fick vi 45. Det var inga konstigheter där.